Alla mina vänner, Raz igen. Vi har en goodiebag som vi kallar dem. Ganska rolig grej. Så att ni får prova att öppna lite själva hemma också. Det är jävligt kul. Ska vi se. Gå till random.org. 1, 2. Och 50. Japp. Lycka till då allihop. Bam. Söderling med en spot vinner. Stort grattis. Tack alla andra.